Allt liv började en gång i havet. Och för oss började allt med kärleken till havet. Där upptäckte vi en ny hållbar råvara, tång. Havet och allt som lever där är verkligen det bästa jag vet. Jag är dykare och när jag lockar ner människor i havet och får dem att titta under ytan så vet jag att deras ögon glittrar när de kommer upp igen. När jag upptäckte tången för några år sedan så var det en wow-upplevelse. Man kunde göra så mycket med den. Och nu vill jag visa hela världen hur gott och spännande det här är. Det är så många som är rädda för att plocka sin mat riktigt i naturen. Jag vill ändra på det. Det var ett stort steg att ta och säga upp sina jobb i staden och flytta ut till havet. Och vi visste inte om det skulle gå, men det gjorde det. Vi har aldrig ångrat oss. Vi vill att alger och tång ska bli en självklar ingrediens på restauranger, hemma hos folk i köket och i färdigmat. Och att det är lika naturligt att plocka tång som det är att plocka svamp. Vi vill också att det ska komma fram fler företag som jobbar med tång på olika sätt. Vi säljer tång till restauranger och gör några tångprodukter, men det som vi lägger mest tid och kraft på det är alla de upplevelser och kurser som vi har. Och det är inte bara privatpersoner som kommer på kurs utan det är också jobbgrupper, familjer och kompisgäng. Jag heter Anders Borong och är kock och krögare på restaurang Telegrafen i Grebbestad. Att plocka tång för mig är inspirerande samtidigt som det är en enorm naturupplevelse att få gå här ute bland klipporna och plocka lite olika tångsorter som man sedan tar hem och ser vad man kan göra med. Det är lite, man kan jämföra det lite som att vara ute i skogen och plocka svamp. Att laga mat med tång är inspirerande och här använder vi dem ofta i fiskrätter och ostronrätter. Och en favorit är ju den rökta sockertången som vi använder som smaksättare i såser. Jag vill visa hur fint det är under ytan och få människor att knyta an till havet igen. Det är viktigt att man plockar vild mat på ett hållbart och ansvarsfullt sätt. Och det tror jag att man gör om man ser hur vackert det är. För det man älskar vårdar man. Om jag fick drömma så önskar jag att det i framtiden finns kolonilotter i havet. Och att det är en självklar grej, det här med alger och tång i mat.